så länge och nu har jag henne. Det är så gött. Ja, när det inte är torsdag, vad är det då? Ja, då är det fredag. Och när det är fredag, vad är det då? Ja, då är det off to work. Jajamän. Tisdag morgon, inte bra. Onsdag morgon, inte bra. Onsdag morgon.